stands an ash called Yggdrasil, a mighty tree showered in white hail. From there come the dews that fall in the valleys. It stands evergreen above Urd's well. From there come maidens very wise, three from the lake that lies beneath the pole. One is called Urd, she's the weaver of faith. Another, Verdandi, who's forever present. Skuld is the third, the future lives within her. Together they carve into the tree the lives and destinies of children, men, and gods. To them, the all-knowing, we pay our dues today, as we bring you our hymn, Yggdrasil. Rising up from the day of plunder, the ale of yesterday has gone down under. The battlefield awaits my soul to Odin. Ja, men tjenare, välkommen tillbaka till streamerin här i någonstans i Sverige, va? Ja, jag tror vi startar igång och säger tjenare. Och där ja, då är vi tillbaka. En annan då är det tillbaka här i Göteska Sverige då då. Ska vi se var du är. Vi bara hitta en bra låt här då. Vi får se om vi får omvända. Det hoppas vi att vi kan göra. Välj lite bäll. Finna den där lilla rytmen där då. Får se om vi får... Här kommer den. Den flyttar på jävligt bra. Den flyttar på jävligt bra där då. Jag har inte jag fått till den här. Ibland är lite annorlunda tror jag. Jag kan ju inte flytta på helt som vi brukar, men ibland så vill vi ju vara väldigt bra, va? Ska vi se här om vi får komma in i ett game idag, eller vad fasen ni vill då. Ja, jag vet jag kan gå in, ja det gör jag där inne va. Man vill ju, vad heter det, kunna göra lite Minecraft.
Men då måste man bli inbjuden till ett party då. Nu är det ju så där att jag kan inte bli komma in i det där lilla partyt då. Så. Väntar ju väl på det där flytandet komma in och säga men hallå, är du inte live eller vad fasen? Ska se här då. Jag är helt sjuk, va? Let's be friends. You only need what's best for you and not them. Don't pretend. Now I don't wanna lose sleep. Thinking about everything we can. Ja, så har man fått en subscribe på YouTube också. Är man samma? Det är nämligen sig här, ja. Och som sagt, de där grejerna som är utropstecken VODs, den verkar inte vilja fungera, va? Försökte ladda ner den idag, lyckades inte med det. Det är ju åt helsike så då. Man har inte fått till de grejerna, va? Det är inte fel. Det är så. Vad har vi? Här vi kör på max kvalitet, ja, men det kan ju vara väldigt bra. Men nu vill fungera. Ja, men jag väntar ju mig att, vad heter det igen då? Att någon ska typ ringa på Discord eller vad som händer nu igen. Det här händer ju absolut ingenting. Ja, men vänta mig. Babbe eller Robban eller att någon börjar ringa in och säga hallå. Typ. Ja, fasen. Eller vänta, kan jag göra något? Ja, han kommer inte in. Ring han när han kommer in. Jag tänker om det är säkert bara. Nu ser ni att det är rått i alla fall, så att det ser ju väldigt lovande ut av dem. You know
Hva er det du for ogene her da? Kan jeg lære seg humor om jeg vil? Ja da, man våg inte sätta sig där nere, vad jävla händer? Alltså på något sätt, vågar man. På något sätt vågar man inte, men vågar man, alltså bara, ja. När ska Robban komma in då? Det är också frågan jag vill lära mig här. Det var Abbe. Går bra, det här går bra. Det här går jäkligt bra. Vet inte vad jag ska göra. Det är helt sjuk. Ja, för att göra det lättare. Jag går in här. Bara för att jag vet hur jag ska göra. Nu. Kanske bara. Galet. Helt galet. Ja, vet du, mycket bra. Bra. Alltså jag gör det lättare. Jag sitter i min egen diskussion. Alltså, det går inte annars. Jag vet inte vad jag ska göra annars. Det är 3 sekunder. Nej, hur kan det vara? 3 sekunder. Jag vill gå in där. Men. Vet man exakt vad som händer. Jag är så här under tiden. Och fixa en grej innan. Jag kör just chatting under tiden. Thank you.
fan. Fixar det, jag kör att jag får vara med om årets höjdpunkt. Jag ska fixa. Det är hur många man gjorde när gick in där. Jag kör lite musik ändå. Jag är lite vilda här typ. Det går jättebra. Fixa inför fredagen tänkte jag. Jag gillar inte det. Helt sjukt. Ska vi innan nu? Era. Det här blir det. Vänta. Öppna ett försök. Nej. Okay. Innan vi gör någonting så ska jag in bara gilla det. Vet du var det är någonstans? Det är på nedladdningen. Ja, sen var det så viktigt. Jätte fasen om vi hittar den, va? Jag vill göra det här projektet, men det går inte så bra. Det här kommer inte gå bra. Någonstans i våra dokument eller bara. Och så här ska finnas.
Det här är svårare än man tror. Ja. Nu måste vi göra sådär. Au. Okay. Vi får inte importera så, vi får inte importera så. Det här blir perfekt. Det är inte bra heller ju. Samla in. Hej. Jag som inte förstår, jag sitter i min egen Discord-kanal. För att vara helt säker på att jag kan det. Oj. Det är så jobbigt att det är så jäkla vitt. Importering ju. Ah. Det händer varje gång då. Det är bra. Express fart. Har vi inget problem med det, utan jag vet exakt vad vi ska göra. Det är nämligen så att vi har problemet här att inte löst. Nu hörde jag det igen. Vad hörde du?
Har du klick in? Yes, I... Jaha. Ska bara tillbaka. Jag har 24 med den. Ska bara sänka ner volymen på den här jäkeln. Det får jag. Jag har så jättemånga videos. Jag ska hänga på dansen kanske. Jag ska in. Sen där. Det är ju inte ens ut. Den serven körs att... Så. Det går inte att prata. Legend. Men det sitter absolut inte i den distordelsen då. Jag väntar. Videopin.
Därför väntar jag på att komma. Men nej. Over than you. Ja, men det är fel. Andra. Måste vara där. Det kan inte vara den, nej. Jag blir rädd för mig själv. Inte det. Hello, Abdusk. Hello. Started the fight, but now I'm losing. So will I fall again? I'm scared.
Jul. The video. Where is the video? Yes, it's gone. Gone away. Video, it's gone away. It's not good. I don't wanna go to the other side. I don't wanna know what I leave behind. But where are you in that server? I cannot see you. Do some game night tomorrow. I feel I'm near to the end. I need you here in the air.
My FPS is not good. What happened? This is dropping me. Or okay. Oh, my internet is dropping me. What's happened? What is it about? MSD. What's it about? I can't do that. No. Was it going to happen? I wanted to ski. The phone. Ah. Huh. Invincible. God morgon. Tjena. Varför har du Diorite i handen? Gå och lägg till lådan.
Är du hemma nu, Rasmus? Jag? Ja. Nej, jag är fortfarande här. Du har kommit till dig. Eller ja, jag är... Du tänkte hemma i spelet, ja. Tror du att jag började hemma, eller? Ja. Okej. Okay. Glömde jag så? Mig laggade jättemycket. Laggade för. Fast nu gör det för att jag gjorde nya installationer. Nya det hela skiten. Jag vet vad som är fel, att jag har på högsta kvalitet på streamen också. Jäklar. Nu är det en massa. Hög kvalitet kör på, inte konstigt ändå. Nu är det för... Den är in i spel! Knock, knock! Nej. Jag springer in här. Sådär. Men vad får du järnblock här för? Ja, för att repara. Vad har du alla de här kisterna nu då? Diamond, iron, redstone, lapis. Ja. Jäklar vad det laggar! Lapis, fixa... Full... Lärsjonsen, vad fan heter. Du lackade ingenting för mig innan. Vilken, vad sa du? Gå in på videosettings och där längst upp ändrar du till 1920 x 10 30 0, 30. För det har jag på nu. Det lägger ingenting på mig. Inte bättre. Nej, det lägger fortfarande. Ja, men alltså det jag tror det är. Alltså det är mycket delay nu för att nu har jag tagit bort tydligen sin grej. Visa videosättning sen igen. Jag måste köra sådär, annars blir det jättesuddigt. Sänk där. Den här då? Inte 30. Ja, vad är det? Även om jag har 60 så sänk den tror jag. Lägger ingen sänk. Jag kan inte sätta den till 30. På bara 59. 50. Sätt det på ett läge. Jag tror att den inte kommer lägre. 50. Ja, 50 är det lägsta jag kan komma upp i. Det kommer bli helt knäpp. Lägg den, jag tänkte. Nej, det är framme jag har. Nej, jag tror den här. Jag var ute sin. Okej. Är jag dum det där? Kommer det tid att komma ut och in i spelet? Jag kommer in i spelet jättefort. Ja, men det tog ut min skärmfaktor.
Don't kill my pig! Don't kill him! Vad tar du dog in mig på? Oj, sorry! Nej, aj! Ladda om den då. Ska du fighta med den eller? Ha? Ha? Aj, du är fusk för fan! Jävla cheater! Ja, spring din väg. Hör du längre? De vill try to kill me in my base. Your video. What are you doing in my base? You're stupid. Vad hände där? Okay. Någonting hände. Du kvar i spel. Vart tog den här jävla busen åt oss vägen? Den här är det. Den är virka. Hej Robban! Är någonting i fel? Det är verkligen många problem med. Jag inte ska. Du väntar att jag pussar på kinden. Jag behöver backa lite. Jag har väntat. Det här är en grej som jag har haft i det där huset. Jag glömde ett tag. Nu kommer Robban tillbaka. Nej, jag vet. Man hör allt Robban betyder. Är det du? Du ser Tobias med sin kabel där. Ja. Perfekt. Jag tänkte kolla om de passar det. Ja, det gör den. Det är samma. Ja, det där är det. Perfekt. Jag tänkte så att koppla in på den här då. Ja. Alerta! Det är inte lite laggigt. Åh. Fis! Hjälp mig. Ja, det luktar här. Jag fiser igen. Vad fan jag fiser. Jag har nytt berättat det. Va? Jag har nytt berättat det. Robban för fan, kom tillbaka till datorn, unge. Robban för fan, kom tillbaka, säger jag. Ja, men lugna ner dig, Abelito, för fucking. Du hörs i två streams, du. Vad fan? Maskinen vill inte öppna sig. In då! Ja, men jag får ju inte. Jag kommer inte in nu. 2000 år när jag är framme. Nej. Hallå, grabbar. Nu hörs du i två streams. Ja, jag ska ändra till första saken. Robo, du vet en läffor med hur du var? Ta hej grabbar, sa jag. God morgon. Ja. Läffor lite. Jaha, hörde jag från det här. Hörde jag. Det är för en och... Ja, det är för djup. Nu vet jag i alla fall att kör aldrig på högsta grejen på... Det är aldrig högsta grejen på...
hög kvalitet. Använd aldrig hög kvalitet, då dör man. En till jag. Nu har jag ändrat till portstak. En portstak. Jag tar den. Han kommer ju tillbaka bättre. Vad heter han nu igen? Han är ju någonting. Han heter någonting. Jag vill inte veta vad han heter när han inte heter någonting. Level 30. Det här var lite mitt spel vart när jag körde på minst. Minst? Ja. Jag kör på minsta inställningen. Ja, det kan du. Men alltså jag överboostar ju grafikkortet just nu. Jag kör på högsta kvalitet. Jag har på high. Den där grejen. Vad händer nu? Man kan ju fortfarande öppna dörren. Genom att trycka på dörren utifrån också. Ska man stänga den också. Nu är det bra. Nu är vi fyra pers. Nu behöver vi bara alla andra som kör på den här servern också, så blir det kul. Jag har en ny pickax! Kolla på min pickax! Min pickax är så fin. Jag köpte den på eBay. För 99 kronor. Ja, precis. A.k.a. Rasmus fixar något mig. Vad gör ni? Varför står ni och pussas till ett? Två olika hörn för. Ni vet väl att jag fucking har space här, idioter. Jaha, nu fattar jag varför. När jag ser mat, okej. Okay. Nu ska det bli vad? Kom in, ja. Stå inte så nära där, för fan svår det sakerna in. Robin. Ja. Jag snodde alla pellets och facklor. Alltså från hans gamla bas. Så nu har jag... Mer än vad du tror. Nej, en, två, tre. Går det bra om jag, vad heter det, startar om min stream? Då är... Det är lite snart, tack. Det hjälper inte att starta om min stream när man är sånt. Jag måste göra... What are you doing, Mr. Rob? Why are you taking your dirt here, bitch? Håll på lagar, så är det väl knäppkalle? I don't know what lagar calls in Swedish. I found your best friend, Robin. Mr. Chicken here. Hallå, Mr. Chicken. Mr. Chicken. Nej, gå inte när jag försöker prata med dig, Michinta. Hur mår du? Mår du bra?
Svara mig! Jag bara, jag dödar din kompis. Va? Jag dödar din kycklingkompis. Nu får vi till det. Engelskan kommer tillbaka. Vart läppar det? Ja, då gör vi en fishing boom boom. Jag är tillbaka.